Hej och välkommen till Omvårdnadspodden. Idag kommer vi prata om världens bästa yrke. Ja, sjuksköterskeyrket såklart. Till min hjälp har jag Nadja Ståhl som blev färdig sjuksköterska om en månad och Göran Nilsson som varit sjuksköterska i 3 år. Själv heter jag Johanna Ulfvarsson. Jag har varit sjuksköterska i 30 år. Jag har arbetat med många olika saker, inte alltid kliniskt. Men jag har alltid sett mig som sjuksköterska och är väldigt stolt över mitt yrke. Välkomna Nadja och Göran. Tack så mycket. Tack så mycket. Nadja, jag tänkte börja med att höra, hur tänker du om ditt yrkesval? Ja, alltså jag har ju alltid vetat att jag ska bli sjuksköterska sen jag var ungefär 9-10 år kanske. När jag träffade den första sjuksköterskan som jag kommer ihåg, en ambulanssköterska. Det var liksom min första förebild i livet, så det jag kände var att det där ska jag också bli när jag blir stor. Vad roligt. Den tanken har liksom alltid hängt med. Så att, och nu är jag ju snart där, det är en månad kvar, så att jag är otroligt glad och stolt över det, alltså mitt val, och jag känner att jag har gjort helt rätt. Även om det är lite tufft nu i sluttampen på utbildningen, så känns det ändå som att det är verkligen världens bästa yrke. Det är vad du drömde om redan som 9-åring. Hur kom det sig att du träffade den här ambulanssjuksköterskan? Var det liksom, hade du gjort det illa eller var det? Nej, det var faktiskt så att jag har vuxit upp som med föräldrar som har varit missbrukare, och det var jag som ringde 112 själv och på den vägen, det var liksom, då kom de hem till oss och så. Wow, det är lite solskenshistoria över den. Göran, hur tänker du då? Har du alltid vetat att du ska bli sjuksköterska? Nej, det kom väl senare. Jag började ju karriären inom vården då som undersköterska. Som jag läste för övrigt i Övertorne också. Läste jag till undersköterska 2004. Och sen 2006 var jag färdig då. Och jag började jobba där. Efter ett tag där kring 2014, då började jag känna, jag hade läst en som extra psykiatriutbildning som man kunde göra via Stockholm så här på distans. Och då kände jag bara att jag kände att jag hade stagnerat, som jag kunde inte komma vidare på något sätt. Och då sökte jag in 2016 då på sköterskeutbildningen och kom in där. Så det är så det har kommit egentligen. Jag ville bara utvecklas i det yrket jag har gjort. Det har varit som en nästan karriär kan man säga. Och nu läser jag ju specialistutbildning till psykiatrisjuksköterska och blir klar där då i januari. Och du känner att du har liksom hamnat rätt, du också? Ja, det tycker jag att jag har gjort. Och jag tycker det absolut roligaste jobbet är att jobba inom psykiatrin. Men nu har jag varit sex månader har jag varit utlånad till covidvården. Så jag har jobbat där nu då. Men då har jag också lärt mig mycket, för man är ju inte van vid den typen av vård alls, för psykiatrin skiljer sig mycket från, om man säger, somatiska vården. Så. Men ja, det har varit lärorikt, men nu börjar det gå mot sitt slut där, så ska jag väl få komma tillbaka till psykiatrin, där jag hör hemma egentligen. Ja, min historia är totala motsatsen, höll jag på att säga. Jag hade ingen aning om att jag skulle bli sjuksköterska. Det fanns inga sjuksköterskor i släkten, eller jag hade inga relationer med sjuksköterskor annat än skolsköterskan som egentligen mest gjorde en illa. Så det var en ren slump. Jag hade nog tänkt att jag skulle arbeta med något administrativt, kanske ekonomi eller juridik eller något, massa olika saker, men jag kryssade för lite olika högskoleval och så kom jag in på sjuksköterskeprogrammet då, direkt. Och tyckte men jag börjar gå där då. Jag går en termin så kanske jag väljer om sen. Men då blev ju jag helt hooked alltså. Det var ju att få lära sig helt nya saker, helt nya områden. Att inte fastna i det här att någon är bättre än någon annan, för att ingen kunde det vi läste. Det var
coolt. Och sen så precis som Göran säger, hela min karriär, att hela tiden få lära sig nya saker. Man är aldrig fullärd, och det är någonting som verkligen jag gillar. Men hur tänker ni kring att jobba i så här lite stormiga miljöer, Göran? Jag tänker när du har varit utlånad då till covidvården. Alltså jag tycker det har funkat ganska bra. Det tokiga är ju att när man kommer till sånt där från, ja, egentligen var det så för alla. Jag kom dit kring, var det 4 december. Och ja, först ställde jag upp liksom och jobbade ett så här extra pass för de saknade liksom folk. Och då tänkte jag, ja men, då kan jag göra det, för att det var liksom min plan för att jag inte skulle bli flyttad för psykiatrin. Att jag ställde upp liksom frivilligt. Så, men den planen sprack ju fullständigt, eftersom då visste de, jaha, då klarar han av det här. Så då vart jag flyttad direkt dit, och så, och vi var liksom några stycken där som det var helt okunniga, kan man säga. Jag vet inte, okunnig kanske, men jävligt nybörjare. Och, men på något sätt har det rätt ihop sig liksom. Man har fått fråga de som har jobbat där tidigare, för det var ju vissa som hade börjat redan där under våren. Sen hade vi några fantastiska, vad heter det, IVA-sköterskor som också har varit där och liksom varit ett stöd och kunna hjälpa till när man har frågor. Och så sakta men säkert har man ju lärt sig det där, och ja, men nu känner man ju att man kan det liksom, så. Men all kärlek har sitt slut kanske. Ja, jag tänker att som sjuksköterska i grund och botten då, du har ju också ganska lång vårderfarenhet innan, så är det väl så att när man hamnar i ett helt nytt område så vet man i alla fall så pass mycket så att man vet vilka frågor man ska ställa och hur man ska få reda på svaren, vilket ju inte riktigt är fallet när man hamnar, ni har säkert också varit med om det här när man går en ny kurs och kursledaren, det första som händer första dagen, första minuten är, vad har ni för förväntningar på den här kursen? Vad vill ni lära er? Och jag bara, what? Frågade er när kursen är slut. Jag har ingen aning. Så är det. Ja, vad tycker du då, Nadja, om liksom, har du blivit påverkad av den här covid-pandemin? Ja, absolut. Det är klart att man har blivit påverkad. Alltså både utbildningen och alltså jag har jobbat extra också under min utbildning och stöttat vården och på akutmottagningen och inom hemsjukvården, så att absolut har man blivit drabbad. Men jag tänker ändå så att det är otroligt mycket man har lärt sig också och under den här pandemin. Men sen just nu är jag gör jag min slutpraktik på MAVA, på en medicinsk akutvårdsavdelning, och där är det ju tempo något jävulst. Alltså det är verkligen så här, ja, men jag ska ha hand om alla patienter på avdelningen, och just nu känns det bara så här kaos. Så tycker de som jobbar där gör ju det helt fantastiskt, men snart är väl jag också där. Men det är, man inser ju också vilket jobb alltså alla sjuksköterskor gör. Herregud, jag blir så imponerad. Jag har jobbat som undersköterska också väldigt länge innan jag började plugga till sjuksköterska, och kände ju precis som Göran också det här med att man fastnar lite grann. Man utvecklas inte längre och man vill göra någonting annat då. Och som sjuksköterska är det ju, det känner jag så här mer att alltså, det är så oändligt mycket möjligheter. Jag kan ju alltså bli specialist i typ jättemånga olika områden och bara byta avdelning och få ett helt annat jobb i princip. Så att det är ett otroligt varierande jobb. Har jag också, ja, det är insett. Någonting som tilltalar mig också, just det här att hela världen öppnar upp sig. Dels så kan du ju förstås jobba på sjukhus inom vilken specialitet som helst, mottagningar och allt möjligt, vidareutbildare. Du kan jobba i kommunen på olika positioner. Du kan arbeta då i olika andra organisationer. Läkemedelsindustrin har vi bara som ett ganska självklart exempel, eller medicinsk teknik. Och sen så vet jag att det är flera stycken av våra myndigheter, finansiärer som Vetenskapsrådet, så har vi Socialstyrelsen,
som också anställer sjuksköterskor. Så har vi hela internationella världen att sitta på lite högre positioner i WHO och i EU också. Så att, alltså det finns ju inga som helst begränsningar. Det är ett väldigt heterogent yrke och det märks ju också på alla våra kollegor. Det är ju inte så att man är liksom alla sjuksköterskor är lika samma. Eller vad säger du, Göran? Jag tänker samtidigt som det är en stor fördel att man kan ha jättestort urval, framförallt nu. Det kanske inte var så i mitten på 2000 där någon gång. Då var det lite svårare, vet jag, bland sköterskor att få jobb och så här, fast då var det mest vikariat. Och nu är det jätteenkelt, men samtidigt blir det på sätt någon nackdel, eftersom jag ser ju att många går ju från vården på grund av belastningen som är och allting. Så, och välja andra former av yrken som man även kan ha som sjuksköterska. Samtidigt öppnar det möjlighet för oss som jobbar kvar inom slutenvård och allt sånt där. Att vi har stor valmöjlighet att få byta yrken. Och det känner jag en jättestor fördel. Att man kan liksom välja om man ska vara kvar eller byta. Du kan i princip börja jobba på vilken avdelning som du vill. Och det tror jag inte något yrke kan erbjuda. Nej, jag känner precis samma sak där. Och det där diskuterade vi studenter väldigt mycket. Så här, ja, men vars vill man jobba när man blir klar? För att det är ju så. Jag kan ju välja, alltså, vad är jag intresserad av? Är jag intresserad av att jobba med barn eller med vuxna eller med äldre? Alltså det är ju bara att välja fritt. Alltså jag kommer ju att få jobb vars jag än väljer att jobba. Så att det är ju, alltså det är ju en positiv grej verkligen. Fast å andra sidan så är det ju, alltså bristen på sjuksköterskor är ju också, den är ju skrämmande också. Hur alltså jag menar, hur svårt det är att bemanna till sommaren och sådär. Ja, det. Det är ju definitivt en nackdel. Men ja, fördelen är ju att man har ett val. Så att, och det passar inte alla kanske att jobba kliniskt på vårdavdelning. Och då är det ju fantastiskt att utbildningen ändå inte är bortkastad. En annan sak som jag tänkte vi fundera lite grann på här, det är ju våra relationer till kollegor. Alltså vi har ju ett sånt otroligt människointensivt yrke. Hur upplever du, Nadja, det här med liksom, att komma in i den här miljön? Tänker du då alltså på typ kollegor eller? Ja. Som student? Eller som människa. Ja. Ja, alltså, kollegorna är ju, jag tycker det är nästan A och O hur man, vad man har för kollegor, hur man trivs på sitt jobb. Det är ju liksom, egentligen så skulle jag kunna jobba på vilken avdelning som helst och vilka patienter som helst nästan. Så länge liksom jag har ett bra gäng runt om mig som jag jobbar ihop med. Så det är ju otroligt viktigt. Att man kan liksom, att man har högt tag, att man kan skratta och ha roligt och så att det är ju också oftast det som jag kan säga, när man är ute på VFU och får testa olika verksamheter så är det ju oftast kanske det som gör att jag vill faktiskt jobba på det här stället också sen i framtiden när jag tar examen. Så att är, och sen är det ju lite speciell miljö såklart, man jobbar väldigt nära varann. Så att det, man blir som nästan, det känns som att man blir som nästan lite, som en liten familj när man jobbar ihop. Ja, men eller hur? Men samtidigt är det en yrkesrelation. Så att när man har bytt arbetsplats och det har gått några år så har man, känner man plötsligt att man inte alls har så mycket gemensamt med de här personerna som man verkligen älskade och ville hänga med dygnet runt. Mm. Jag ser ju en stor grej också som att ja, men man, tillsammans när man jobbar i en grupp så utvecklas man ju också och kan liksom dela med sig av sin kunskap och man får kunskap av andra och det spelar inte roll någon titel liksom. Så alla hjälps åt och man utvecklas liksom och det gör att man håller sig ändå på något sätt uppdaterad och alert. Och jag tror fungerar inte en grupp där man liksom utbildar varann och håller på
ja, men liksom ha en god relation till varandra, så tror jag jobbet också blir lidande. Absolut. Och det tänker jag, det märks ju också. Jag menar, är man på ett ställe där det är, där man kanske inte har en personalgrupp som inte riktigt fungerar. Alltså det blir ju ingen bra bemötande mot patienterna heller. Det är klart, vem vill jobba? Alltså, man är väl inte glad heller när man kommer hem. Alltså det är ju otroligt viktigt. Så är det. Finns ju ett till perspektiv som jag kan vittna om då, för att jag har varit inlagd på sjukhus. Jag blev skitdålig för några år sedan och var inlagd rätt länge och studsade runt på 3 olika sjukhus då. Uppsala, Danderyd i Stockholm och Karolinska Huddinge i Stockholm. Och just det här att vara patient och ligga i sin säng inne på rummet, man hör och ser och förstår så otroligt mycket mer än vad personalen kanske anar och känner exakt liksom, vad är det för stämning i den här personalgruppen och hur starka känner sig de olika professionerna i sin roll när de ska utföra sitt arbete. Så att precis, det handlar inte bara om hur vi som sjuksköterskor mår, trivs och har det på jobbet, utan det handlar ju i hög grad också om patienterna som är tvungna att vistas där ett liksom dygnet runt då, ett dygn eller många dygn som i mitt fall. Men precis, det är det jag tänker också. En av grejerna för att utvecklas också, tror jag, som jag tycker är jätteroligt med jobbet just inom psykiatrin, det är att du skapar relationer med dina patienter också. Framförallt kanske det är viktigast inom psykiatrin, och det tror jag, alltså de här medicinavdelningen och kirurgavdelningarna har att lära sig också från psykiatrin, att just skapa den här relationen och göra patienterna mer delaktiga i vården. Och jag känner det är det jag tycker är roligast med jobbet. För liksom, man ska ändå ha en ödmjukhet och känna liksom att det är inte jag som ska styra patientens vård, utan det är patienten som ska ha valmöjligheter i sin vård till att välja själv och liksom komma tillbaka från sin sjukdom. Jag känner det är det jag tycker i alla fall roligast med psykiatrin. Sen finns det ju många andra aspekter som i medicin, att man får lära sig massa olika, ja, med motorsprutor och alla andningsmaskiner jag har haft nu på covid-avdelningen här. Så. Men det är ändå själva mötet mellan två människor som jag tycker är intressant. Men det tar väl några år innan man jag tänker så här, eller så, jag relaterar till mig själv. Jag var ganska förblindad av mycket av det medicinska, men själva liksom vårdandet i början. Och sen så kanske det tog 2-3 år innan jag slappnade av i min roll som sjuksköterska och kunde börja verkligen se patienten och se deras anhöriga och förstå att de faktiskt har, det låter absurt, att de har ett sammanhang utanför vårdavdelningen. Jag vet inte om jag avslöjade för mycket om mig själv nu eller om ni kan hålla med. Nej, men så är det. Så är det. Man är ju inte fulländad. Man lär sig eftersom och skapar trygghet i sitt arbetssätt liksom, och hur man vill jobba. Men när jag till exempel har studenter så försöker jag liksom att de ska jobba jättemycket med relationer, relationsskapande. Och då tänker jag, om man har lärt dem studenterna en gång i tiden, så tar de med sig det. Så oavsett om du inte är intresserad av psykiatri eller medicin eller någonting, så lär du det på varenda arbetsplats du är. Så jag tror du utvecklas oavsett. Och sen får man ju så, ja, precis. Och jag tänker också, det är ju, jag känner ju så här, nu när jag är på MAVA, så är det ju just den biten som kanske man inte alltid hinner med. För att det är så otroligt mycket annat. Det är läkemedel, det är ronder, det är massa planeringar och det är liksom, det är så himla mycket. Så ibland känner jag att jag inte hinner komma in till patienten och prata med dem. Och det blir ju inte heller, då kan ju inte jag göra heller ett bra jobb när jag rondar till exempel. Eller när jag ska. Så att där, och där har man jobbar lite olika, men där har man så att man har även en omvårdnadsansvarig sjuksköterska, vilket jag tycker är fantastiskt bra. Så att man... Bra.
Ja, man har en omvårdnadsansvarig sjuksköterska och en sjuksköterska som är ansvarig för patienterna. Så att, och då brukar man göra så att man kanske kväll, och jobbar man kväll och dag, så kanske på kvällen kör man omvårdnadsansvaret och sen dagen efter rondar man patienter och är ansvarig. Och det tycker jag, det känner jag så här, och det lockade också mig till den arbetsplatsen att fortsätta jobba där sen efter examen. Att det är så, att jag, där hinner jag skapa den här relationen med patienten, för den är ju så viktig, den är ju kanske A och O. Att skapa relationen. Men jag tror att det är tyvärr så på många platser att man inte alltid hinner med det. Men då är det ju ännu viktigare mer att vi har den här teamsamverkan också. Så att man liksom får höra med sina kollegor och att man litar på dem. Och att de gör liksom sitt jobb och rapporterar till en. Men ja, jag tror att det skulle behövas fler sjuksköterskor överallt. Det är klart att man får hoppas att man inte gör samma misstag nu, Nadja, när du blir färdig här, som jag gjorde en gång på när jag var student på ett äldreboende. Uh-huh. Jag skulle gå in till, man hade ju som hand om en varsin patient. Mm. Och så skulle jag gå in till min patient och jag gick in. Och så, när jag kommer in till patienten så ser jag att det är fel patient. Nej, men jag försökte göra det professionellt och sitta och prata med det där. Men sen när jag kom ut så gjorde jag så här teamgrej typ med, vad heter det när man har samarbete med en annan patient? Pre-learning. Ja, precis. Så hon satt ju och gapskrattade där ute för hon såg vad jag hade gjort för fel. Men samtidigt, det är ju helt oförargligt. Samtidigt fick jag ju träffa en annan person och prata med henne. Så. Men det är ändå en tokig grej som kan hända ändå. Men det var jättefint, för jag menar, för den här patienten kanske det var wow. Ja, men precis, det var det jag tänkte, men det var ju en ganska tokig grej. Och ja, vi höll ju på gapskratt åt det där i flera tider. Ja, det förstår jag verkligen. Hon brukar nämna den idag, vet du, när jag får hälsa på henne och dricker kaffe. Ja, men jag tror att det är väldigt, väldigt viktigt, om jag är inne på Nadja, att när man känner att man inte riktigt hinner med sina patienter som man ville, så tror jag faktiskt att för patienten så räcker det med att du bara tittar den patienten i ögonen och säger hej, jag ser dig. Och sen så, för att det är de här små ögonblicken, eller att känna att man är helt bortglömd och nonchalerad, det, jag tror att det kan vara skillnaden. Det är viktigt med den där relationen till patienten, tycker jag. Jag tänker, det du var inne på, Göran, med personcentrerad vård inom psykiatrin, att ni är duktiga, det är min uppfattning också. Jag har undervisat en del om de här kärnkompetenserna. Ja. Och då så har jag bland annat undervisat i olika grupper där man sätter ihop specialistutbildningar. Alltså sjuksköterskor som går olika specialistutbildningar hamnar i samma. Och just när man pratar om personcentrerad vård så är det alltid så att de som läser psykiatri då, de sticker ut, för dem är det liksom fullkomligt självklart. Och de är också väldigt duktiga på att ge tips till exempel sjuksköterskor som tänker jobba inom infektion. Att, ja, men för de tycker att vi kan inte låta våra patienter bestämma någonting. Så här. Jo, men det kan ju. Ni kan ju bestämma om vilken arm de ska få infarten i. Ni kan ju bestämma. Alltså, det är de här små delarna. Och jag har ju lärt mig jättemycket av att stå och undervisa de här grupperna. Det är helt, helt fantastiskt. Djupt imponerat. Men jag tror det är givande att sitta liksom i ett forum med massa olika specialiteter och diskutera liksom och komma fram till olika lösningar. För det är lätt att bli hemmablind på en avdelning. Så är det ju. Det är därför jag tycker också det är roligt att ha studenter. För de ser med neutrala ögon och kan hitta liksom problem som man kan lösa på enkla sätt. Ja, och ifrågasätter. Man måste verkligen kunna motivera. Varför gör du så där? Oj, det har jag inte tänkt på. Verkligen, varför gör jag så här? Mm. Har du, Nadja, under din tid nu som student, har du liksom, känner du att du har bidragit just med den typen av aspekter? Ja, absolut. Det är klart att jag har det. Men ibland är det så här, inte, jag är ju en sån väldigt
Jag tar ju plats framåt och jag säger ju vad jag tycker och tänker. Jag är inte rädd för att ifrågasätta heller. Och det är ju, många tycker ju att det är väldigt bra att man har en sån student. Men sen kan det också vara lite så här jobbigt också. För att man kanske har gjort det på ett och samma sätt i många, många år. Och så blir det så här, ja, men kom inte här och tro att liksom, du är någonting bara för att du pluggar. Just det. Alltså det blir också, men oftast så är det, alltså man får positiv feedback på att när man kommer själv med förslag eller man ifrågasätter och jag tror att det är väldigt utvecklande. Jag tänker själv så här, när jag är färdig sjuksköterska och har jobbat ett tag, jag ser fram emot att bli handledare för studenter för att själv utvecklas i min yrkesroll. Och så att jag tror att det är bra för alla verksamheter att ha studenter. Mm. Men många går ju snacket att inte ska ha student igen. Men jag känner ju samma sak som Nadja säger. Att jag tycker det är jätteutvecklande. Jag håller mig på alerten. Jag faller inte in i liksom utan jag hela tiden måste hålla mig ajour vad som händer på universitetet. Hur arbetar de? Och jag måste liksom hela tiden vara alert. Och det känner jag är största fördelen med studenter också. Och det ser man också när man har en sån handledare. Man märker att sådana handledare är oftast, det är ju de bästa handledarna såklart, som är intresserade och som vill och som för man tänker också brett och man tänker nytt och man vågar, man är inte rädd för utveckling. För utveckling kan ju vara lite småläskigt ibland, men ja, det är de absolut bästa handledarna också, tycker vi studenter. Vad tror ni om framtida så här sjuksköterska? Alltså blir man anställd eller kommer det gå mer åt så här, jag menar att du är AT-sjuksköterska typ och gå mellan olika block innan du väljer vad du vill bli? Eller vad tror ni? Jag tänker att det kommer förändras framöver, men ändå så kommer vi liksom känna igen oss, för att sjuksköterskeyrket är så grundläggande, den kompetens som vi sitter på. Nu kan det vara så att omvärlden inte riktigt förstår vad sjuksköterskor faktiskt gör, utan blandar ihop med olika roller. Men jag tänker att grundutbildade sjuksköterskor kommer finnas, specialistutbildade, och sen så absolut så kanske det tillkommer ytterligare en mer avancerad nivå. Och sen så hoppas jag ju, jag skulle vilja säga att detta kommer ske, men jag hoppas ju verkligen att sjuksköterskor, alltså att det kommer finnas en omvårdnadsansvarig sjuksköterska i ledningsgruppen på varenda vårdinrättning i hela Sverige. Och att Vari Giesecke, som här om dagen sa att det ska finnas en statsanställd läkare då på, och då självklart ska det ju finnas en statsanställd sjuksköterska också, som matchar det där, för att det är ju två helt olika yrken och det får man ju inte glömma bort. Vad säger du, Nadja, om framtiden? Ja, alltså jag tänker att man pratar ju mer om det här med att ha sån här typ trainee eller vad kallas det här. Jag vet att typ Region Norrbotten har ju i alla fall haft det här under ett år, typ utbildning, alltså efter att man tar examen. Ja, så det är väl trainee det heter? Ja, det kanske är trainee det heter. Där man typ under ett års tid, men då jobbar man på, då är man anställd på ett ställe och så får man gå utbildningar under tiden och sådär. Och det tycker jag är bra. Men jag tror också på det här med att man, jag vet inte, att testa på olika ställen. Och man får göra det under sin utbildning. Men jag tänker så här vi behöver få fler specialistutbildade sjuksköterskor. För jag ser lite faran kan jag se också med det här med att man bara testar på och jobbar och så anställer man bara sjuksköterskor för att det finns inga specialistutbildade och så nöjer man sig med det. Så att jag skulle ju gärna i framtiden, alltså jag vill gärna se att fler specialistutbildar sig. Jag tänker själv också framtiden att alltså specialistutbildning är ju självklart. Men då ser jag det som regionen har ju som ett ansvar där. Mm. Och liksom du ska ha möjlighet att studera. Du ska ha liksom din lön vad du har och få den lönen. För det ska inte vara så att du ska behöva ha en sambo för att klara ekonomin under studierna. Utan läser du en specialist, då ska du ha full lön och inte ett bidrag som du får. För att vissa kanske klarar sig med en sån ekonomi, men alla gör inte det. Och då har de ingen valmöjlighet att läsa till en specialist.
Jag tänker kasta om ämnet nu totalt, för att det slog mig precis när jag sitter här och tittar på mina egna kläder som jag har här i pandemitider, som är lite så här mysfaktor. När jag jobbade som mest kliniskt, alltså bara kliniskt, då min garderob, den bestod av antingen typ träningskläder, mysbyxor eller väldigt snygga kläder, gå ut partykläder. Det här, ni vet, vardagsmellantinget fanns inte, eftersom jag aldrig hade någon vardag. Mm. Så, vad säger Nadja, vad du ser ut som, du håller med? Ja, men så är det ju. Alltså, och när man väl klär upp sig så känner man ju sig typ som att man ska typ gå på bal. Alltså, ja. Det är ju så roligt. Men det är ju så. Alltså, man åker till jobbet i typ mysbyxor nästan. Och, ja, men det är nästan så att man inte går in på ICA och handla efter jobbet, för att man ser för jävlig ut. Man har på sig sin, liksom, sin pyjamas när man drar till jobbet, och man är rufsig och sliten och helt så här, ja, nej, så att jag känner absolut igen det där. Tryggast blir du på Halloween, Nadja, när du kan klä ut dig till sjuksköterska. Hon känner sig riktigt hemma. Ja. Ja, det är för väl när du beskriver den här trötta, rufsiga personen som kommer från sitt arbetspass. Det är ju för väl att våra kollegor tycker väldigt mycket om oss ändå, och att faktiskt de ser väl likadana ut, om vi ska vara helt ärliga. Jag har faktiskt tänkt på det där. Jag tänkte på det senast igår, för att nu när jag är på VFU så är det så här jättehektiska dagar. Det är bara så här, jag knappt hinner ta lunch, och så var jag igår faktiskt och handlade efter passet, och jag tänkte på det när jag kom in. Jag speglade mig och tänkte bara, men gud, folk måste ju som fatta att jag jobbar inom vården, tänkte jag. Fast det är klart att ingen kommer se det, men det var som en tanke som jag fick. Så här, ja, men de fattar ju typ att jag har varit och jobbat i vården, för man ser ju typ nästan mina märken i ansiktet från skydden. Och, ja. Alltså, det var en sån här tanke som slog mig faktiskt. Ja, men det är lite speciellt att ha ett yrke där man hela tiden byter om då till arbetskläder, så att man faktiskt inte behöver, alltså det är det som är vardagen. Sen så när jag började arbeta på högskola och universitet eller på andra ställen, då var jag ju tvungen att börja shoppa upp vardagskläder, normala snygga vardagskläder. Det var en upplevelse. Du, Göran, har du samma erfarenhet om mysbyxor kontra kostym då, eller jag vet inte vad du har när du är fin? Nej, men inte. Det är ju som man, jag vet inte, man klär ju aldrig upp sig. Det är ju så. Du jobbar ju inte på liksom ett kontor där du sitter. Du har ju dina kläder och så här. Så inte vet jag inte. Jag tänker inte på, jag bara tar på mig kläderna och far. Jag tänker inte på att jag tar på mig ens. Men alltså, jag kommer att tänka på, alltså, för att jag har jobbat länge då inom vården, och alltså, innan jag började studera också, så hade man har varit med på en och annan personalfest också. Och alltid på personalfesterna när man såg sina kollegor i festkläder, upppiffade, så tyckte man blev som så här förvånad över hur snygga alla var. Ja, men eller bara, hur? Shit, är det så här ni ser ut på riktigt? Ja. Så det är så här, det kommer jag ihåg faktiskt. Det kan jag tänka på nu, att alla var så jäkla snygga när vi hade fest. Ja, jag håller helt och hållet med om man undrar, men varför ser du inte alltid ut så där, så kommer man på det. Nej, just det, så var det. Klockan, när man börjar sitt arbetspass klockan 7 på morgonen, så känns det så där att sminka upp sig dessutom. Ja, jag tänkte på en annan sak faktiskt också, när jag började arbeta som sjuksköterska så var jag ganska ung, så att jag bodde fortfarande hemma. Och med mina föräldrar, och sen så hade vi alltid söndagsmiddagar då mina syskon kom över också. Och framförallt de här söndagsmiddagarna så var det ju typ laget runt. Var och en fick berätta om sin vecka eller om det hade hänt någonting, utom jag. Mina föräldrar bestämde att nej, vi vill inte höra. De hade liksom gjort det misstaget en gång. Och sen hade de fått höra alldeles för mycket om blodiga drän och kroppsvätskor som de hoppades att de aldrig skulle behöva uppleva. Så att, har ni liksom den här partydödar erfarenheten?
Ja. Vad säger du, Nadja? Ja, nej, men jag är ju sambo med en specialist sjuksköterska. Så att det kan ju hända en och annan gång att vi diskuterar sånt vid matbordet. Och våra barn, alltså de skriker bara, nej, sluta, ni kan inte prata sånt här vid matbordet. Och min dotter särskilt, hon är ju, hon är jättekänslig och håller på att kräkas varje gång. Så att ja, vi har lärt oss att inte prata vid matbordet hemma i alla fall. Men det är ju, man blir ju som lite yrkesskadad. Jag tänker så här, hur många gånger man har jobbat, man käkar lunch, blir avbruten på lunchen, sticker iväg till någon patient och gör någonting, ja, men torkar en spya eller suger lite slem och så går man tillbaka och fortsätter äta på sin mat. Mm. Så här, man är ju helt okänslig, alltså man har ju som inte nå, man tänker inte alls på det. Det är inte äckligt längre, ingenting. Så att man, nej, kan prata man, precis vad som helst. Man ser ju patientens bästa, så att jag håller verkligen med. Ja. Du då, Göran, har du situationer där folk har bett dig vara tyst? Alltså, när händer det? Det är väl mest flickorna, vet du. De är ju 14 och 12 år, så det är ju lite känsligt där. Men annars är de ganska härdade, för de har ju växt upp med det där. Så. Jag har jobbat ända sedan alla ungarna var små, och har jag jobbat inom vården, så det har varit mycket bajs och allt vad det kan vara. Ja. Nej, gud, mina barn, de blir inte härdade. Jag kan inte säga sjukhus, så blir de bara nej, nej, mamma, nej. De kanske kommer över det. Mina barn, och de är ju uppe i 20-årsåldern, alla tre. Och vad de har sagt från typ de var sådär, ni vet, 14-15 och uppåt, så var de så förvånade att deras kompisar inte kände till sådana här fullkomligt självklarheter som hur ett sjukhus fungerar, när man får syrgas och dropp och vener och artärer och urinkateter och ni vet. Ja, kanske är det så att ni vet lite mer än normal person, men alltså, man har ju den miljö man har, och det är svårt ibland att sätta sig, även för oss som sjuksköterskor, det är svårt ibland att sätta sig in i hur lite allmänheten ändå vet om våran verklighet. Men för att fråga Johanna då, du hade vuxna barn, vad har de valt för yrket? Har de valt sjuksköterskeyrket? Nej, jag är fortfarande den enda i släkten. Det är, ja, inte mina syskonbarn heller, men ja, vad ensam jag är. Min dotter, hon pratar ju om att kanske bli sjuksköterska i alla fall, har hon sagt nu faktiskt. Så det låter ju roligt. Hur gammal är hon? Hon är 10. Ja, men det var ju då du också började tänka de barnen. Wow. Ja. Jätteroligt. Jag tänker att det börjar bli dags för oss att avrunda det här samtalet, även om vi har hur kul som helst. Göran, vill du tillföra någonting något som påverkat dig starkt i din karriär, en solskenshistoria eller ja, någonting? Nej, egentligen inte. Jag tycker alla patienter är en solskenshistoria i sig, och jag känner mig stolt över mitt yrke och kommer fortsätta jobba med det. Så. Och göra det bästa för patienterna. Så känner jag. Ja, vad fint sagt. Jag skriver totalt under på det där. Nadja, har du någon slutkommentar? Nej, alltså jag kan bara säga att jag är så grymt imponerad av mig själv. Och att jag snart ska ta examen. Och att jag har tagit mig så långt, och det känns, jag är så stolt över att bli sjuksköterska. Det är verkligen, det har varit en dröm så himla länge, och nu är jag snart där. Det är liksom, det är en månad bort bara, så att jag skulle säga till alla som funderar på att plugga till sjuksköterska, bara gör det. Det är så himla roligt, och jag är så glad. Kul. Tack så jättemycket för att ni ville medverka i det här avsnittet, Världens bästa yrke. Jag tror att budskapet har gått fram. Vad tror ni? Ja, absolut. Absolut. Du har lyssnat på Omvårdnadspodden, en podd producerad av Svensk sjuksköterskeförening.
Fler avsnitt hittar du på vår hemsida, YouTube eller där poddar finns.